Om vi då ska gå över ifrån grisafödsel till människofödsel, så har jag blivit väldigt, väldigt förvånad över vad man läser i tidningarna här nu. Man läser att det är folk som går omkring och är med barn utan att veta om det. Ja, det är ju mest fruntummer givet, men hur fungerar det i Töse? Kan ni tänka er att vi går i 9 månader och är med barn och vi vet ingenting om? En del töslösheter visste inte ens att det var möjligt. Men det är ju helt horribelt. Jag menar, det räcker ju inte att gå förbi en chokladautomat. Måste ju stoppa i någonting. Nej, där går det i 9 månader. Sen går de på toaletten för helt andra behov. Och vad händer? Det kommer en liten unge. Det är markvärdigt. Ja, det är klart det hade varit ännu konstigare om det var tvärtom, förstås. Nej, jag menar att de åker in till BB och allt som händer i förlossningssängen är att de skiter ner. Så det har du konstigt. Men tycker ändå det är lite märkligt. Och det kan jag tala om för er, att i våra bygder förr i tiden, det var det inte lugnt för töserna att komma och säga att de var med barn om inte de var gifta. Nej, det var inte ens läkare lita på dem. Det är inte då min flicka, inte det? Använd bara sund förnuft, så förstår du att i magen finns bara lite luft. Luft? Jag gick till farbror doktorn. Jag gick dit igen och jag sa att jag tror, jag är nästan säker på att jag är med barn. För se, min mage, den har blivit så stor. Låt mig se. Nej, inte då min flicka. Nej, det där är bara bluff. För det du har i magen är bara lite luft. Men efter något halva år, ja, då var jag så smal och fin. Jag gick ut och körde barnvagn och så träffade jag doktorn min. Och doktorn han sa förvånat: vad är det där då?